Peter Kjellin från Nördigt här med några av senaste tidens höjdpunkter från nördvärlden. För ganska precis 2 år sedan släpptes Justice League, filmen som samlade DCs tungviktare Superman, Batman, Wonder Woman, Aquaman, Flash och Cyborg i en och samma film, som togs emot med blandade reaktioner från publik, kritiker och fans. Färdigställandet av filmen hade sina motgångar då regissören Zack Snyder hoppade av mitt under postproduktionen för att ta itu med en personlig familjetragedi, och istället plockades Joss Whedon in för att göra klart filmen, vilket ledde till uppenbara skiftningar i filmens ton och handling. Sen så var det ju allt det där med Henry Cavills CGI-bortsuddade mustasch också. I vilket fall så har fansen ända sedan dess ropat och skrikit efter originalregissörens ursprungliga vision, något som senaste veckan fått rejäl fart på nätet under hashtaggen Release the Snyder Cut, med support från allt från folk som Guardians of the Galaxy-skådisen Dave Bautista och Jackie Earle Haley som spelade Rorschach i Watchmen-filmen, till skådespelarna själva, såväl Jason Momoa och Ray Fisher som självaste Ben Affleck och Gal Gadot nu senast, och till och med Zack Snyder själv. Som det verkar har dock DC inga direkta planer på att släppa den enigmatiska versionen av filmen, men vi får se om det kanske händer någon gång i framtiden, nu när hardcore-fansen fått till och med skådisar och skapare på sin sida. I helgen gick XO19 av stapeln i London, Microsofts årliga event för att fira och hylla allt som har med Xbox-konsolen att göra, och även om det var ganska fattigt på spektakulära tillkännagivanden och annat, speciellt om man ska se till exklusiva titlar, så fanns det ändå en del saker som man kan höja ögonbrynen åt. Bland annat visades en trailer upp för Everwild, ett nytt spel och ett helt nytt IP från studion Rare, skaparna av Sea of Thieves med mera. Vi fick inte mycket mer info än vad som visades i trailern och att spelet är under tidig utveckling. Dontnod Entertainment, som ligger bakom Life is Strange, visade upp sitt nya projekt Tell Me Why, ett narrativt äventyr som blir det första från en stor studio och utgivare som kommer att ha en spelbar transgender-karaktär. Och Obsidian utannonserade sitt nya första persons co-op survival-spel, Grounded som det heter, släpps våren 2020. Eventet bjöd på en del annat, men inga ytterligare nyheter om nästkommande konsolgeneration Project Scarlet som det har som arbetsnamn. Det ser ut som att Robert Downey Jr. kommer återvända till sin paradroll som Tony Stark, aka Iron Man i MCU, på sätt och vis i alla fall, i den kommande animerade serien What If, som kommer till Disney Plus framöver, som ska utforska alternativa händelser och scenarion likt serietidningen som publicerats av och till sedan 1977. Så låter det som att han ska låna ut sin röst till karaktären, precis som många andra av skådisarna från filmerna, däribland Jeff Goldblum som karaktären The Grandmaster, som nyligen i en intervju bekräftat ryktet om att RDJ ingår i rollistan. 10 avsnitt kommer serien bestå av, och dessa kommer att släppas veckovis på streamingtjänsten med start i mitten av 2021. Har du något att tillägga, hör av dig i kommentarerna eller på våra sociala medier, och håll utkik efter mer så länge på nördigt.nu.